Det är jättesvårt att göra så. Oj, filmar vi? Hej. Vi måste börja om, jaha. Nej, jag tycker inte börja om. Okej, men det såg jättekonstigt, jag med. Jag med. Nej, börja. Att du var då med? Nej, det får du inte. Nej, nu är vi jättetråkiga, vi måste börja så här. Nej, börja om. Men alltså, de tycker ju... Har ni sett det okända? Alltså, titta här! Har ni sett det okända? Inte bra om ni har sett det. Jag blev livrädd efter jag sett det. Jag blev jätterädd att om en person ett spöke in i en person. Och det var jätteläskigt. Hon där, Rebecca, hon satt och höll för öronen. Jag satt och höll för öronen. Jag blev rädd. Och jag skakade till, hon bara, du skakade till. Jag bara, det var jätteläskigt. Och det var inte kul. Nej. Nästa avsnitt ska handla om det okända, för då ska vi göra en pjäs om det okända. Ja, bra. Och vi ses snart. Är det kanel? Okej. Vi säger att vi måste börja om och göra en... Ciao. Ja!